Sådär. Okej, Julia. Vad hittade du i Stures skåp? Sture var intresserad av gamla sagor. Skåpet var fullt med saker och bilder på olika figurer ur sagovärlden. Folktron, det är väsen ur folktron. Och det heter inte sagor, det är sägner. En helt annan sak. Så. Hej. Patrik, Tore och jag håller på att spela in en dokumentärfilm om vår kompis Julia. Och hennes morfar. Sture Hansson. Han var ansedd att vara byoriginal och väldigt skum. Ibland kunde han bo i flera månader ute i en stuga i skogen. Vår kompis Julia ska få ärva saker från honom, så vi bestämde oss för att ta med några kameror och se vad hon skulle få. Vart vill du ha ljudet? Vänder lite mer på så bara. Ja. Så ja. Okej. Berätta om din morfar. Sture var snäll. De som gick scouterna kände honom säkert bättre än vad jag gjorde. Han lämnade ett arv till dig? Det är bara saker som mormor inte vill ha. Sture var en skogsgubbe. Han skulle väl rädda skogen från avverkning och sånt. Sture var aldrig hemma. Han kunde ju vara borta på julafton. Eller när jag fyllde år. Nej, Julia! Vad gör ni? Ja, vi filmar! Jag skulle ni ha något kaffe, eller? Ja, jag vill inte vara med på något foto än. Och ni får inte röra till. Ni ska ju slänga allt. Ja, det behövs. Vad är sakerna? Ja, de är Stures arbetsrum. Eller nyckeln. Ja, i skåpet där. Bredvid fönstret så är det. Ja, du kan slänga på isen. Julia gav oss bilderna som hon hittade i Stures skåp. Bilder på väsen ur den nordiska folktron. Varelser som förr var högst verkliga. Skrämmande. Och vackra. Och ofta fick de bära skulden för allt ont som hände. Trollen. Hustomten. Vittra. Näcken. Som lockar och dränker sina offer. I Stures arbetsrum fann vi mycket om skogsrået. Hon som råder över skogarna och lockar skogsarbetare till en livslång förbindelse. Mormor! Mormor!
Men kan du inte slänga den där skiten då? Det bara behövs. Mormor, vem var Per Anders Persson i Mykkelängarna? Det är ju Smedpär det. Han lever han. Men det är en jävla tjuvgubbe. Tror på troll och sånt där. Lika tokig som morfar din. Mormor, hade inte morfar en guldklocka? Sån där gammeldags i en kedja. Den har inte jag sett på länge. Den är säkert borta. När jag såg Stures karta så fick jag en idé. Det finns en podd som heter Historier från Hälsingland. Och där har de pratat om en tråd på Flashback. Jag ska visa. Där länkar de till en dold sida som bara går att komma till via länken. Där man har satt ut hotspots på flera olika platser i Hälsingland. Om man jämför Stures karta med den på nätet så är de nästan exakt identiska. Alla hotspots är utsatta på exakt samma platser. Ja, vänta, kan du förklara vad en hotspot är för någonting? I det här fallet är en hotspot som en brännpunkt för övernaturliga incidenter. Ett ställe där det har hänt mycket oförklarliga saker. Jag befinner mig på Digerbergets södra sluttning. Ja, eftersom jag är lite mer skeptisk om den här hotspot-saken så tänker jag lägga till en mer kritisk vinkel på den här dokumentären. Den här kameran har en rörelsedetektor och kommer filma allt som den ser. Jaha, det här är en av Hannas hotspots då. Frågan är bara om vi kommer se troll eller älg som dricker vatten. Okej, kamera 2 med rörelsedetektor. Ja, så får vi se om vi ser dunderklumpen studsa runt här då. Kan du berätta om din morfar som är Per? Jag vet ingenting. Mormor sa att de brukade sitta i någon skogskoja och supa. Hon sa att Sture umgicks mer med Smedpär än med henne. Hej, är det Per Anders Persson? Ja, vem annars? Hej, jag heter Hanna och jag undrar om du kände Sture Hansson? Ja, men han är död. Ja, jo. Supersorgligt. Ja. Vi undrar om vi kunde få träffa dig och visa dig en grej. Vi har träffat Smedpär. Och man kan säga att han är väldigt speciell. Jo då, nog kände jag Sture ända sedan vi var tonåringar. Ja, en bra karl. Men vad fan, ska du inte lägga undan den där jävla tingen? Ja, vi fick inte filma. Nej, men när vi visar kartan för Smedpär blev han alldeles till sig. Och nu har han lovat att visa oss en av de platserna som finns på både Stures karta och på nätet. Och det var viktigt att det var torsdag kväll och fullmåne. Och det är nu ikväll. Varför gör vi det här? Jag vill inte träffa Stures gubbkompis. Jag kommer gå lite efter och filma med den här kameran och försöka få med så mycket som möjligt. Bra. Tack så jättemycket för att du hjälper oss med det här. Det var väl... Vad i helvete är det här? Ta bort mobilen, Tore! Herregud! Är det eljest eller? Vad var det heta? Hotline? Hotspot. Samma markeringar som på kartan du skickade till Sture. Förstår ni att det här är livsfarligt? Tänk om det kommer en björn. Björn? Det är det minsta man ska vara rädd för ikväll. Vad vet ni om skrömt egentligen? Grön. Ja, väsen. Varelser i folktron. Det är högst verkligt. Det finns träd och djur i skogen. Men det finns någonting som är långt mycket farligare. Det blev väldigt rörigt när vi filmade i skogen.
Det hände... Jävlars! Kom. Hallå, vart är Hanna, jag ser inte dig. Kamerorna fångade inte upp något vettigt. Men jag lyckades få några stillbilder och klippte ut dem i Photoshop. Fan var det där? Det var Julias kamera som lyckades fånga. De vet inte vem vi är. De är ung. På vallen är vi säker. Här är vi trygg. Gå härifrån. Ibland är det omöjligt att tro sina egna ögon, Julia. Men du förstår, din morfar, han blev tatt av skogsrået som ung. Och har man gått i förbund med skogsfrun, då är man aldrig fri. Man är i ett livslångt äktenskap med henne. Då hon kallar måste man tena, även om man hellre vill vara med sin fru. Eller med dig. Det var inte Stures fel att han övergav dig och din familj. Han var bestulen på sin frihet och förlorad i skogen. Men jag lovar dig, Julia. Han älskade er mer än livet självt. Julia. Jag berättade för mormor om vad Smeper sa. Men hon trodde inte på mig. Jag har sparat alla saker ifrån morfar. Det är fina saker. Och det här trollkorset ska jag lägga på morfars gravsten.